Pittsburgh Penguins, de har en pingvin. De är utrotningshotade. Ska de också lägga ner sina tröjor då? Det är en helt annan fråga. Det får du fråga pingvinerna. Tänk om SVT nu bara tog in en pingvin i den här debatten. Det hade liksom... Nej. Jag är typ höjt IQ-nivå. Eller ännu bättre än någon som identifierar sig själv som en pingvin. En del säger... Vänta, alla de här mord. Jag kan ju inte det här jävla skiten som har hänt för 150 000. Tycker du att det är jävla skit? Alla de kulturerna och de grupperna. Förlåt uttrycket. Det var inte det. Nej, det var inte det. Är det skit? Nej, du får förklara det. Ja. Tycker du att det är skit? Det här är alltså Ricky, Julian och Bubbles. Hela organisationen Frölunda har lagt miljarder på en ny logga som de tagit fram. Det tog 1,5 år, nu är den färdig. Indianen är borta för den kränker människor. Och det de har tagit fram ser ut som ett hak. Vi är helt opartiska här också. Ja, men vi sätter väl igång. Du, det här är ju ingen rasism eller någon skitgrej. Böjst, det här kommer bli skönt. Det här kommer bli fantastiskt. Alltså, indianer är inget fel i det. Var kommer rasismen in i bilden? Jag fattar fan inte. Det som har hänt. Varför bryr sig hon? Hon är inte ens en indian. Hon har ju fan inte fixat håret där. Är det inte hon som begår kulturell appropriering på människor med rasta? Vi fastnat i en stereotypisk bild. Anthony Grahamsdotter är konstnär med rötterna i den kanadensiska ursprungsbefolkningen. Just det. I flera år har hon debatterat och kämpat för att hockeyklubben Frölunda Indians. I flera år så har hon krigat för att ta bort symbolen. Det hon har gjort. Passionsprojekt. Hon tänker inte så här, fan jag ska fan hjälpa barn med cancer. Jag skulle ju säga det. Hon har gett folk cancer genom att vara så onödig. Ja, nu har Gustav fått cancer. Jag går på bromsmediciner och sådär. Man ser också här att de slår på pucken. På pucken finns den här bilden, den här stereotypen. Och jag menar ju på att man, varje gång man slår på pucken så blir det en upprepning av det koloniala våldet. Så ser jag det. Det är som att vi har gjort en sketch och tagit en skådis och spelat en kränkt vit kvinna. Det som också är roligt med att den förra nu lagt ner pengar och tid på den här nya loggan är att den är också så lik en annan logga som redan finns. Så att de kommer ju bestämda. Frölundas styrelse beslutade nyligen att ta bort logotypen och ordet Indians ur klubbnamnet. Ett beslut som har upprört vissa. Jag tar en vanlig korv med bröd, tack. Det är ju tjafs om allting nu för tiden. Man får ju för fan inte fisa utan någon jävel ska lägga sig i det. Det är inte ett jättebra exempel för att det har väl faktiskt aldrig varit helt okej att här, lägga om en bråkskit man först. Jag menar, det är klassiskt. Du ser på tunnelbanan och bara, tjena! Inte precis klassiskt. Snälla igen. Konduktören är inte igen. Det är så kul att han står här som Sokrates och debatterar med folket liksom. Så jävla irriterad tjej. Ja, hon håller ju inte med heller. Nej. Hon är ju på sidan. Hon är ju fan indian. Fan så perfekt. Och man ska inte bli ändå den tar illa upp. Alltså det är ju... Alltså jag fattar ingenting. Nu gör inte jag det. Men det är nästan som man måste tänka på vad man säger hela jävla tiden. Man får inte stampa... Det är så glad att du förklarar någonting heller. Det är inte ingen kontext. Bara, fan man får inte säga någonting längre. Vad är det upp och ner? Vad är det som händer? Hon är så... Vem är du? Kan du bara betala för kurven och gå nu? Och just det, varför fes du nu? Var du tvungen att fisa? Alltså, går han betala med det? Med klubbadresser som IFK Göteborg och Liverpool. Jag är så glad att jag inte är här på Frölunda. Hade det varit mitt HV liksom, om det var en sån här analfabet som blev kränkt för att HV har bokstäver i sin tråkiga logga och så ändrade HV den för att en person var kränkt. Det är ju så här, det är ju så odemokratiskt. Det finns ju hur många supportrar som helst som inte vill ändra den här loggan. Ja, alltså ni som hejar på Frölunda liksom, hur kan ni acceptera det här? Jag hejar fan på Frölunda. Jag tittar för fan, jag ska börja den. Pizza, det är världens coolaste logga innan. Alltså så här, världens ballaste krigare liksom. Och så byter man till ett trött nazistkors liksom. Alltså, det är så här, två SS här, i ett HK. Götaplatsen med Poseidon i bakgrunden. Här har man bara ett antal gånger i olika festsammanhang kan man säga. Det här är Göteborg alltså. Det blir lite större än så. Stockholm är större än Göteborg då? Ja. Och sen bira. Gögat. Vad var det med? Han har också Tourette. Glenn och många supportrar har blivit besvikna över att Frölunda nu ska ta bort loggan som klubben haft i 25 år. Du som är PK, homosexuell och vänster, vet du varför
styrelsen lyssnar på den här kvinnan istället för alla sina fans. The natives liksom, de har blivit slaktade och hånade i liksom hundratals år. Och men det är ju som Frölunda, så det finns ju en liknande. Exakt. Vad kommer hända om de inte har bort indianer liksom? Ja, men då är det väl 10 sura tanter och så, så börjar de väl sticka något jävla garn som de kastar på någon. En av de saker som Anthony har reagerat starkast på är att Frölunda-spelarna gör entré på isen genom munnen. Det är det värsta. Har han borstat tänderna? När hon käkar så här apelsiner tänker hon på, åh det är surt och en gång var jag sur och jag kan inte äta apelsiner. Ja, men typ så. Hon har inte fått ligga, det är det enda det här handlar om liksom. Tänk om du slutar med att Glenn Hysén sätter på henne och sen så bara säger hon så här, men fan okej. Behåll den då. Slutet gött, allting gött. Man vet inte så mycket annat att göra i livet än att bara studera om någon har skrivit fel eller om man är kränkt någonstans. Och så kommer jag inte förstå hälften vad hon säger, för det är ord som jag aldrig hört talas om. Okej, okay. Han har lite självinsikt här. Han hade rätt, ja. Men det är lite intressant det han säger. För personer som hon använder svåra ord medvetet, det är en sån uppenbar taktik, du vet. Det är alltid så här: postkoloniala, postmoderna, intersektionella, kulturella appropriering, kulturell perspektiv. Det är ju en härskarteknik som hon är säkert kommer med. Människors lika värde, sådana otydliga koncept som ingen förstår. Det är inte Glenn Hysén som har tolkningsföreträde. Det är jag! Exakt. Det ni ser nu är ren och skär narcissism. Det gör man, så har det. Så. Ja. Katastroftiderna. Då syftar han inte på corona alltså, utan PK-klimatet som är liksom. Så länge man använder den här typen av symboler fortsätter rasismen. Vad fan är det här? Va? Han blir skitad. Han kan inte hålla sig en minut. Vad fan? Hon bara är sig hälsa liksom. Vad fan? Det är för fan en hyllning. Nej, det är ingen hyllning. Nu sitter jag där på den här stadion och titta ner när ni startar ert ishockeyspel. Och vad ser jag liggande där på isen? Ett avhugget huvud av en huvding. Men det hade alltså varit mer okej om det var en hel indian med kropp också. Mm. Åker genom munnen och ut på rinken. Det är ju för fan en men hyllning. Men det är ett av. Wow, är det de är ju hyllning? Med där för fan. Wow. Tycker du att det är en hyllning? Ja, det tycker jag. Ett avhugget huvud. Ja, men resten av kroppen ligger ju under, ska den vara. Exakt. Jag vet att resten inte är under, ska jag vara med där. Oj. Det där får du inte göra nu för tiden. Nej, just det. Det där var förr. En spelare som spelade i serien som är alltså urinvånare, amerikan, som var där under strejken i NHL. Han tyckte det var asball. Mm. Att det fanns en klubb uppe i kalla Sverige som hyllar hans folk liksom. Ja, det här är sant. Om hon tar bort indianjäveln nu, då försvinner ju de. Och det finns ju ingen som kommer ihåg dem. Eller så här, förstår man att det är den representationen de har. Nej, men inte i hockeyallsvenskan i alla fall. Ja. Heter, liksom. Ja, för det är så, man kan ju se den så här, det där ser ut som en cool grej. Och så börjar man googla, lär sig om typ, alltså, så här, urinfolket. Och så lär man sig vad som har hänt med dem. Ja. Och utbildar sig själv och lär sig och respekterar. Alltså, det är bara bra. Du frågar vad ligan heter. Den heter ju SHL. Men nu efter det här nya loggan så heter den SSHL. Det är inte avhugget. Det är bara huvudet. Det är en helbild egentligen. Jag tolkar det som ja, för du ser ju ingen skärgrej med en lie som man jävligt tar av huvudet. Det var just liar de gav med indianerna. Hon kan ju köra här att det är en stereotyp allt det här som du och andra säger. Men... Som jag säger, ja, men säger jag fan inte. Det är du som är en kommunistisk bög. Men... Men hon åker upp sig på eld och avhuggna huvud. Hon har ju fel fokus. Förlorar man en debatt mot Glenn Hysén, då är man fan gassa. För mig är det ingen hyllning. Det är jag som har tolkningsföreträde. Tolkningsföreträde? Ja, det bara innebär det. Det är jag som blir sårad av oss. Alltså för alla göteborgare, tolkningsföreträde betyder alltså att hon har haft en indianpenis i stjärten i 2 minuter och därför så har hon 2%. Hennes farmor hade det. Hennes farmor hade det. Ja, exakt, inte ens, för det är fan ingen som har legat med henne. Det betyder säkert. Hon har kört som i South Park. För att få tolkningsföreträde så hånglar han med en indian och gör ett DNA-test så att han får att han är 100% indian. Jag tror att hon bara gjort det. Har ni frågat oss om ni får använda detta? Frölunda frågar dig om någon får lov att ha en indian på bröstet. Absolut. Titta inte på hockey. Jag fattar inte varför kan de inte fokusera på positiva vibes och sånt som andra hippietanter pysslar med. Super Satisfyer Pro. Pittsburgh Penguins, de har en pingvin på
De är utrotningshotade. Ska de också lägga ner sina tröjor då? Det är en helt annan fråga. Det får du fråga pingvinerna. Det får du ta upp här då. Har du inte frågat pingvinerna? Tänk om SVT nu bara tog in en pingvin i den här debatten. Det hade liksom typ höjt IQ-nivå. Ja, precis. Eller ännu bättre än någon som identifierar sig själv som en pingvin. Ja, ja, men han tog ju upp NHL-exempel. Det roliga, där finns ju Chicago Blackhawks. Men här i Sverige, där ska vi inte ha från in oss. Får jag bara säga hur mycket jag älskar det här programmet. Det här är mitt favoritprogram i hela världen. Kommentera om ni vill ha fler reaktioner på de här avsnitten. Det finns ju många som helst. Okej, jag tänkte så att jag skulle visa ett annat exempel. Bara för att förtydliga exempel den här biten. Exempel på att, vadå, rasism? På karikatyrer och stereotyper nu, och... Så här har jag Victor Klemmings YouTube-kanal. På den här boken Bamse i Vilda Västern. Här har vi Bamse som står på en sten och han svävar det här lassot. Måste titta på glänsiga jävla uttryck. Ja, ja. Alltså, tänk om hon får rösträtt någon gång i livet och det har hon har lyckats, alltså hon har fått igen det. Hon har vunnit. Liksom. Hon behöver ju hjälp. Hon säger att Bamse symboliserar det vita starka. Han är en brun björn. Ja, exakt. Som måste dricka anabola strider i honung. Här ligger den avdankade native. Och... Det är för fan skalman! Det är sköldpadda! Som alltid drar mat och sovklockan. Om man hade sett ett annat avsnitt av Bamse så hade de vetat att det är lite skalmans grej att ligga och få avtankad. Det har ingenting med indianer att göra. Men det är det här som är. Det är det här som är. Med PK, det kommer aldrig ta slut. Alltså Frölunda och alla andra som försöker att inte kränka människor, ni kommer aldrig lyckas. De kommer aldrig bli nöjda. Det finns aldrig ett slut. Du kan hitta rasism i vad du vill. Ja. Du har ju en svart tröja på dig. Ja. Alltså Gustav, du skinnskalle. Snart får man inte ens hejla längre. Han ser ju som han har druckit 2-3 bira. Ja, det är nog lite mer. Va? Och han mår ju säkert jättebra. Glenn, vet du vilket stort problem det är med alkoholen? Den har ju inte funnits. Jag vet att det är problem med hela landet med alkohol. Så ja. Det är ju inte just indianer. Men det har nästan... Och framförallt inte sköldpadda. Det har nästan slagit ut oss. Han mår gött. Han mår gött. Han är inte ångigt. Det är ju som att det är jag om 40 år liksom. Ja, sitter här och ska debattera. Det är ju gött. Återigen, ni som är Frölunda-fans, vad tycker ni om det här? Kommentera. Ja, och styrelsen i Frölunda. Det är så sjukt att det här hänt. Jag förstår typ. Jag tänker att allting bara är ett skämt alltid. Att det, det gör det här ändå inte på riktigt. Det här hjälper ingen, det förändrar ingenting. Det är helt meningslöst. Liksom. Det enda ni gör är att Jenny Sen blir förbannad. Det är det enda jag fick åstadkomma. Vilket är kul. Alla har ju mått bra av det. För det är ju ingen som har mått dåligt av det. Ja, men vi, ja, men inte någon vi jävla, har mått någon dåligt jävla av kräng. Det. Ja. Ja. No offense, jag siktar inte på dig nu. Jävla kränkkärring. Hur många tror du tänker som dig när du ser nej, men jag tänker lite 99% tänker, fy fan vilken god bild. Men vad tror du det beror på? Ja, men ska man dunka in det i ungarnas hjärna när de är 3 år? Ja, kolla här. Åh, det är rasistiskt. Det var likt alltså. Spott hon jävla intet. Det här är den värsta rasistiska boken som finns ute i samhället. Alltså, du kanske bara Mein Kampf. Ja, jag tänkte också, har du läst Mein Kampf? För det är boktips verkligen. Jag tror att den är värre faktiskt. De är liksom plus 50 de här människorna och pratar om Bamse liksom. Bra snack. Att folk uttrycker att de älskar indianer gör mig mörkrädd. Ja, där använder hon ett rasistiskt ord. Vadå mörkrädd? Ja. Varför inte ljusrädd? Man ska inte älska indianer, man ska avsky dem. Ja, precis. Jag kan ju inte det här jävla skiten som har hänt för 150 år. Tycker du att det är jävla skit? Alla de kulturerna nej, förlåt uttrycket. Det var inte jag. Nej, det var inte jag. Är det en skit? Nej, nej. Har du förklarat det? Ja. Tycker men, du att det är en skit? Nej, det är inte skit. Men du sa det i alla fall. Ja, visst. Men det var... Du sa det i alla fall. Du sa skit. Och skit är brun och vet du vilka som är bruna? Det är ju oerhört köpt och indoktrinerat. Vänta lite. Köpt av Junibatten. Jag skojar. Men inte av er. En del säger. Vänta. Hejla inte nu. Alla de här. Jag vill ha indianer på bröstet fortfarande. Men det går ju inte. Nej. Så att, nästa gång kanske det blir en igelkott eller någonting. Nej du, jag stack mig på en igelkott när jag var liten. Så då blir jag kränkt. Ja. Precis som hon, så då skulle jag stoppa det. Ja, jag försökte ha sex med en igelkott en gång och så ville den inte liksom. Han började förstå, jag såg det på hans kroppsspråk, att han började tänka till och förstå att det kanske ligger någonting i det.
Hon tror att hon har konverterat Glenn Hysén. Det är så kul. Hon bara, det har jag tror jag fattar. Och han sitter och tänker på vad fan, man ska ta en bärs när man kommer. Ja, precis. Hon är ju helgärd. Han är inte där längre. Liksom. Hon börjar. Det här med 200 år sedan och indianer. Han inviterar henne så bra. Jag vet inte fan vad ska jag säga. God tjej, men... Men tyckte du? Alltså, jag kan säga många saker om henne. Men god som en Napoleon-bakelse. Ja. Liksom. Jag vet inte. När vi träffas så här så brukar vi ha en gåva med oss. Ja. Vad får han nu liksom? Ska vi gissa eller vad tror du att hon får? Ja, det kan ju vara nya loggan ett hakor. Det är det här med en indian-dildo. Det är ett kompendium här. Jag bara, fan, dasspapper, vad gött! Ja, det var tack så mycket. Tack som fan. Vi kan gå ner till någon liten god sportbar här och ta oss en jävel. Okej. Får det brett av Frölunda att ta bort indianen och ersätta den med ett halvt SSH-kors? Tycker ni vi ska fortsätta med det här och redigera och hålla på och kommentera och prata och onanera. Vi prenumererar också på och de här TikTok-stjärnorna måste ni ju följa på deras kinesiska kommunistapp. Och han har också TikTok och han har... Jag är bara dålig. Är du ett Frölunda fan? Hur kan du vara det? Det säger HV-fan liksom. Har du gött i åka svenskan? Du